Hej, jag heter Bertil Wilén och jag står på Vellinge Liberalernas kommunlista till valet den 11 september. Vi liberaler, vi är väldigt företagsvänliga och vi vill gärna att företagen i Vellinge kommun ska ha bra förutsättningar för att kunna drivas och utvecklas framåt. Det tycker tyvärr inte alla partier. Jag står just nu utanför Hyllehögsgård, strax in till Kämpinge. Här produceras 9 miljoner ägg varje år. 9 miljoner ägg av 25 000 höns. 25 000 höns som trivs och har bra förutsättningar på Hyllehögsgård. Vi liberaler vill inte ha det på det sättet att en cykelväg som ska dras till Trelleborg kullkastar förutsättningarna för ett företag. Tycker ni som jag, så rösta på Vellinge Liberalerna den 11 september.